Hej och välkomna till Mästerverkstan! Jag har haft väldigt, väldigt mycket att göra senaste tiden, men vi slänger in ett litet klipp här som kommer handla om vilka intyg och papper man behöver ha med sig till sin besiktning när man ska registreringsbesikta en A-traktor. Inte nog med att den här a verkar hålla i sig. Det är otroligt populärt och det registreras väldigt, väldigt många A-traktorer fortfarande. Så jag ser inte riktigt toppen på det här berget än. Det man kanske har märkt lite är att priset har börjat sjunka lite, vilket i och för sig är ganska vettigt. Så utbudet och efterfrågan börjar väl på något sätt att stabilisera sig upp. Och med det här så går ju priset ner lite har sett tendenser till. Lite annat som händer är att olika myndigheter jobbar på olika sätt med att verkligen trycka på med det här 45 km i timmen. Och det finns några riktiga berg att bestiga innan man kan nå en sån lagstiftning. Om jag förstått det hela rätt så 40 km i timmen är väl möjligt att få till. Vi har redan en traktorklass för 40 km i timmen, men det inkluderar inte A-traktorerna. Men just den 40 km i timmen, de traktorerna får man köra på traktorkort och AM-kort. Sen har vi de här jordbrukstraktorerna som får gå i 45 och 50. Och på de traktorerna krävs ju B-körkort så att det är ganska svårt att komma upp till den klassningen med en A-traktor. Så det verkar fullt möjligt i alla fall att få upp dem till 40 km i timmen. Men de flesta slåss ju precis för 45 km i timmen. Så det blir jämlikt med mopedbilarna. Men som sagt, idag så går vi in lite på vilka intyg man ska ha med sig. Och ursprungsläget som jag tänker berätta om är ju då H-reg ihop med appsensor och h -kan. Eh, ECU har inte jag besiktat någon med. Mm, jag börjar få mer och mer grepp på just ecu biten men jag kan inte riktigt svara på att det här, det här, det här ska man behöva ha med sig. Däremot så finns det ju en mall på ett intyg på besiktningarnas hemsida. Så det har jag tänkt att vi går igenom den mallen och sen vilka intyg man behöver ha med sig utöver den mallen. I det här dokumentet som min tidigare video handlar om, som eh, trädde i kraft 1 februari nu 2021, så står det lite om underlag, vad man ska ha med sig. Ett underlag som beskriver hur hastighetsreglering är utförd ska alltid finnas. Görs det helt mekaniskt med begränsningar i växellådor kan beskrivningen göras enkel. Vid elektroniska regleringar ska underlaget innehålla hur man har gjort det svårt att manipulera varifrån man hämtar olika signaler och vad som händer om olika signaler uteblir. Eventuellt grundvärdtal att återställning via OBD inte är möjligt samt att eventuella plomberingsmöjligheter Ska också framgå. Så står det att det då finns en mall för detta. Sen kommer vi då till vem det är som ska intyga intygen och då står det så här. Ett intyg ska alltid finnas där byggare, sluttillverkare alternativt ägare, brukare tar på sig det slutgiltiga ansvaret för hur man slutfört bygget. Detta innefattar även eventuella fjärranordningar med mera. Den som intygar slutbyggnationen ska kunna legitimera sig vid besiktningstillfället. Den som undertecknar intyget ska vara minst 15 år. Och på just den här de här raderna så har det kommit upp ett frågetecken. Och om man då till exempel lämnar iväg sin ECU för spärrning till valfri firma som gör detta. Så står de för själva intyget på hur det är gjort och där ska då finnas svar på de här frågorna som vi kommer gå igenom sen. Och De som har gjort spärrningen i ECU behöver ju alltså inte vara med på plats utan de intygar vad de har gjort med ECU och skriver på deras egna intyg som du då får. Det du sedan ska liksom stå för och intyga är ju att den boxen sitter i den här bilen och om du har behövt att spärra växlar så ska ju du ta på dig det ansvaret med för det ska ju inte ecu späraren behöva göra ifall man nu har gjort några lösningar med, med växlar eller liknande. Man intygar även att man inte har monterat några hemliga knappar eller fjärrstyrningsanordningar för att bryta någon signal. Så att Den som har gjort själva mjukvarustrypningen behöver alltså inte vara på plats, utan det är du som, som byggare eller ägare som behöver vara med och visa upp legitimation. Så då går vi vidare till besiktningens mall här då. Där man ska då beskriva hur man har utfört själva spärrningen. Första frågan är beskriv hur begränsningen är utförd. Mekanisk, separat, styrbox eller i original styrenhet? Så Här skriver man vad det är för någonting som är själva strypningen. Är det bara en ECU-spärrning så skriver ni bara att mjukvaran ändra DCU eller är det då LOHs eh, håregg ihop med en appsensor så ska båda de delarna stå med. Är det bara en håregg så behövs ju bara håregg. Eh, och är det någon annan box, <kör> unichip och det har ju kommit lite flera alternativ att välja på där, men i korthet bara där vad man har Satt dit och gjort, inte hur det är gjort för det kommer senare. Andra frågan är Beskriv vilka signaler från givare på fordonet eller separata givare som används för hastighetsreglering. Här vill de bara ha svar på ja, vart du har tagit signalerna ifrån. Jag vet inte vad de skriver på ECU-intygen men det ska ju framgå där också. Men tar vi då LOHs så kanske man använder sig av den här induktiva givaren Eller bilens egna system och hur man gör det om man har kopplat upp sig via can För att ta hastighet och varv Eller om man har kopplat in sig på en befintlig givare Hastighetsgivare eller en ABS-givare med förstärkare Och sen om man har kopplat in sig på generatorn eller hallgivaren Så där ska de inkopplingspunkterna stå Nästa fråga är Beskriv hur systemet hanterar eventuella fel eller avbrott på de signaler som används. Här ska man då kunna svara på. Då tar vi h regeln för den är enklast att prata om. Försvinner hastighet, ja men då vet vi alla att den går in på varvtalsbegränsning istället. Och Försvinner både varvtal och hastighet Så Antingen beroende på hur man har gjort så har man ju bara tomgång eller så går det inte att starta bilen överhuvudtaget. Man kan även då flika in med vad som händer om det blir något fel på ABS-en eller om ABS-säkringen dras ut. Så att på den frågan så ska man ju då beskriva liksom vad som händer när olika signaler försvinner. Likadant är kanske det är bra att få med att försvinner jorden eller 12 voltsmatningen till håräggen så Antingen så går det inte att starta bilen eller endast tomgångssignal eller det inställda värdet då om man bryter på en gaspedal. Är systemet konstruerat med ett grundvarvtal som träder in om hastigheten uteblir är detta inställt till. Så här ska du då redovisa vilket varvtal du har ställt in på din hårregg eller om det är en ECU spärrning och hastighetssignalen försvinner. Så kanske det finns ett grundvarvtal som är inlagt eller som, som blir då. Så ska man bara svara hur mycket varv det inställda värdet ligger på. Beskriv vilka åtgärder som utförts vid till exempel programmering så att hastigheten inte utan stor svårighet går att öka. Kodskydd, inkapsling av komponenter etc. Eh, pratar vi LHHs grejer så är det ju normalt det här med att dra allting i slang och plombera. Allting ska sitta i låda. Så Det, det är ju sånt de vill ha beskrivet. Är det då ECU så får ju då programmeraren ta ställning till det här. Hur han har gjort för att det inte bara ska gå att koppla in sig och ta bort den här hastighetsspärren. När det gäller ECU så kanske det är kryptering som gäller eller att den är låst på något sätt. Själva ECU n. Och man kommer även att intyga att det ska inte bara gå att stoppa i en kabel i OBD-uttaget och koppla upp en dator för att ändra tillbaka mjukvaran eller ta bort spärren. Men sagt, det är frågor som man får ta med sin programmerare om man använder sig av ECU spärrning. Men i övrigt så är det ju då infästningspunkter för hastighet och varv, hur du själva Hårreggen är inbyggd i lådan och tändspolar, magnetventiler, hur man har gjort för att det inte ska gå enkelt att manipulera. Så de skyddsåtgärder man har tagit för att det inte ska gå att manipulera på ett för enkelt sätt. Beskriv om det finns förberedelser för att anbringa trådplomb för att försegla till exempel inkapsling av styrbox etc. Så har man då förberett och kanske borrat hål för den här trådplomben som fler och fler besiktningsstationer använder sig av. Så är det något uppskattat utav besiktningen. Och då kan man då beskriva att det är förberett för plombering i den här metalllådan man har monterat saker i. Eller då ett fäste till där ECU'n sitter. Och just angående det här med att plombera ECU'n så blev jag ganska påhoppad ifrån min förra video där jag sa att jag gärna ville ha en plombering på ECU'n. Och eh, då är det programmerare som säger att det ska inte behövas utan det är krypterat och så vidare. Men eh, jag förstår inte riktigt vad man är rädd för. För det är ju ganska enkelt att bara sätta en plombering så att det inte går att rycka ut eh, ECU'n. Så jag, jag pratar ju inte om någon stor förslutning runt hela ECU'n utan eh, man kanske kan borra ett hål som gör att ECUn kan plomberas ihop med sitt fäste. Så att det inte går att plocka ur den utan att bryta plomberingen. Så det var min tanke. Även om de då påstår att det kanske inte går att byta styrbox och att de är ingifta med varandra. Så skulle jag bygga en ECU-strypbil så skulle jag nog förbereda ändå för just att just sätta en trådplomb. Men det är upp till var och en och det kanske är överkurs. Sen är det då lite påskrifter och firmastämpel och så vidare. Om, om det är en firma som har utfört det här och svarat på de här frågorna. Det kan lika gärna vara en privatperson som har utfört det här, fyllt i det här dokumentet. Så att även om det står firmastämpel så behöver det inte vara en firma som just fyller i och intygar det här dokumentet. Sen ska man ju ha ett eget dokument ifrån den som har programmerat ECU. Alternativt LOHs dokument som intygar om att de inte har monterat några fjärranordningar eller knappar i gömt i deras utrustning. Så dels den här mallen ska vara ifylld alternativt att man gör ett eget dokument som besvarar frågorna som finns i den här mallen. Det här intyget ihop med intyg från tillverkare eller programmerare så ECU spärrningen, den firman eller företaget som har gjort den ska ha med ett eget papper på vad de har gjort och vilka skyddsåtgärder. Så att du dels kan svara på det här men också bra ha med sig till besiktningen. LOH har ett eget intyg som intygar att deras produkter inte har några inbyggda hemliga funktioner i deras HREG och Hkan appsensor det finns inga knappar eller fjärrstyrningar utan de intygar att deras box och lådor inte innehåller någonting som förenklar manipulation. Sen får du själv intyga att installationen är gjord på ett riktigt sätt. Bildprovningens mall. Intyg ifrån tillverkare utav strypningen. Sen kommer vi till ett tredje intyg. Där vi pratar om den teoretiska hastigheten. Där man då ska räkna ut med varvtal och utväxlingar rullomkrets. Och som jag sa i tidigare video så har de mer och mer gått över till STROs rullomkrets. Så att det sista i den här formeln som jag när jag pratar om utväxlingar I den videon Då hänvisar jag till rullomkrets.se Men nu har de gjort det lite knöligare Så att det är STROs eh, Uträkning som gäller på just omkretsen på däcken när man ska Redovisa och göra Den här uträkningen Och det skiljer lite på resultaten där med rullomkrets.se och STROs formel. Så i det här dokumentet då där man ska räkna och visa sina uträkningar på hur fort bilen går på det inställda grundvarvtalet på högsta växeln så är det viktigt att tänka på att man har rätt uträkning där i rätt format som besiktningsorganet vill ha. I det här intyget ska det även stå hur och om man har spärrat några växlar. Och som vi kom fram till så är det ju helt okej okay att göra det vid spaken. De vill nog gärna att man fotograferar hur du har gjort eller att man lämnar damasken öppen. Så de kan titta på hur rejält det är gjort vid kulissen där för att spärra bort växlar. Och det ska ju vara rejält gjort och det ska inte gå att skruva loss den utan det ska, vara, det ska sitta fast svetsat eller ja, det ska inte gå att skruva loss den kulissen då som spärrar de växlarna som man behöver bli av med. Sen är det inte fel med ett intyg med på hur man har gjort en viktning om man nu väljer att vikta fordonet. Hur den fastsättningen är. Ett sådant intyg ska finnas om det inte går att kontrollera. Vilket oftast inte går att göra. Så även om man bara har lättat fordonet så kanske det är värt att ha med det i ett intyg att jag inte adderat någon vikt utan jag har endast, endast tagit bort vikt för att uppnå viktförhållandena. Har man då valt att vikta sin bil så ska det stå och hur man har satt fast vikterna och vad man har använt som vikt. Så har man till exempel betongfyllt reservljusbaljan så ska det stå att jag har fyllt reservljusbaljan med betong. Och eh, Kanske några järn över som hindrar den här betongklumpen från att lyftas upp. Så att Allting ska ju sitta fast. Det har vi pratat om tidigare. om man viktat med järnvägsräls eller sand eller liknande så det måste ju sitta fast. så att Gör man det, heller i sand i reservljusbaljan, så kanske det är bra med ett lock svetsat ovanpå. Och när man väljer material för att vikta så kanske det är rätt så bra att tänka på att man inte använder sig av sand eller betong som inte är blandad utan bara rent pulver och sånt. För att det drar åt sig fukt och det kan hända mycket, mycket grejer och blir det ett litet hål i reservdjursbaljan eller det finns ett hål så kanske det börjar sippra ut och rinna ut med tiden. Men man ska i alla fall redovisa för hur man har gjort för att få till viktförhållandena. Om man har gjort någon speciell åtgärd. Innan första februari så hade ju besiktningen ett litet förenklat formulär där man bara skrev kortfattat vad man hade gjort. Och jag tror inte att det kommer behövas längre utan här finns det en ny sådan som bara heter intyg av konstruktiv maxhastighet efter färdigställande. Och det är också ett formulär. Som man då kryssar i om man har byggt en helt ny A-traktor eller om man har gjort ändringar på en A-traktor som redan varit besiktad sedan tidigare i ett annat utförande. Det finns även en ruta där för att man har återställt fordonet. Om man då till exempel har åkt dit för att den har gått för fort eller att man har tagit bort barlastflaket eller liknande. Så då finns ett intyg för det här med som självklart ska vara med. Och där kryssar man ju bara i. Så det intyget ska ju också vara med, självklart. Och, eh, den stora grejen där är då att man kort liksom bara intygar att hastighetsbegränsningen är utförd enligt det underlag som presenteras i bilaga. Det vi pratade om förut. Det endast med stor svårighet går att öka högsta konstruktiva hastigheten. Det intygar jag också det där tidigare intyget men det är ett komplement som också ska vara med. Den tredje punkten man intygar här är att angivna fordon inte är utrustat med någon dold konstruktion, funktion eller motsvarande i syfte att innan eller under färd på något vis möjliggöra att konstruktiv hastighet kan ökas över den föreskrivna. Sen har de även lagt till en liten, ett litet tillägg här som upplyser om att det är brottsligt att intyga någonting som inte stämmer. Så säg du att du har intygat att när man drar ut ABS-säkringen så ska bilen inte gå att starta eller bilen dör. Sen provar de det här på besiktningen. De drar ut ABS-säkringen och bilen går för fort. Då ska de ju alltså kunna använda det här tillägget som du då tagit del utav eftersom du har skrivit på allt det här. Så finns det ju då möjlighet för dem att bötesfälla dig eftersom dina intyg inte stämmer. Och Det står helt enkelt så att till böter döms den som uppsåtligen eller av oaktsamhet lämnar oriktig information. Så det här tillägget Möjliggör då att om du blåljuger och det inte stämmer intygen med vad som är gjort med bilen. Och det då kan påvisas att du har gjort det fast du visste om att det inte var så här. Så ska man då kunna dömas till böter. Det är ju ingenting som säger att man måste använda sig av just de här intygen. Du kan skriva ett jättelångt intyg som innehåller alla grejer. Hela ombyggnationen med bilder och så vidare som ger svar på de här frågorna som tas upp. Eller så använder man sig av de här mallarna och eh, även då gör ett eget intyg med utväxlingsförhållandena och maxhastigheten där på varvtal. Just det här med varvtal och så hänger ju såklart ihop med om det finns något grundvarvtal för det är ju godkänt att bara ha en strypning numera så det behövs ju inte dubbla säkerheter. Men så att man får helt enkelt forma sig efter hur bilen är byggd och intyga hur den är byggd, vad som händer. Men jag tycker det är jättebra att de fått ordning lite här med egna mallar och det står ju ganska tydligt bara man går igenom Bilprovningens, ja, de här riktlinjerna. Efter första februari så ska man nog få med sig det mesta. Men deras långa mall där om vad som händer. Om man gör vissa saker, vilka givare som är inkopplade och berör det här strypningssystemet. Även det här att du som slutbyggare intygar att de andra intygen stämmer. Och att det inte finns några dolda funktioner på vägen. Den här teoretiska uträkningen på hur fort bilen går på ett visst varvtal. Och Glöm inte STROs uträkning där. För att jag tror att de flesta besiktningsmän kommer vilja ha den nu. Det verkar som att de har gått ihop och bestämt sig att det är den som gäller och inte rullomkrets.se. Är man osäker på det så får man ju självklart fråga sin besiktningstekniker. Eller så gör man helt enkelt båda uträkningarna och har med sig på samma papper. Så länge resultatet blir under 30 km i timmen så kan man nog ha med sig båda. Så får de helt enkelt välja vilken de väljer att redovisa med vid registreringen. Så det var väl allting jag hade att säga om intyg. Det kanske verkar lite rörigt med alla de här intygen, men så länge man får med alla uppgifter och inte lämnas kvar några frågetecken så ska det nog gå bra. Jag tycker det är jättebra att de har kommit fram med den här mallen så att man då kan gå igenom och få lite egna frågeställningar om vad som händer och att man då har provat det innan så att det verkligen stämmer överens med det man intygar. Det var allting för det här klippet. Hoppas att ni prenumererar på kanalen och tummar upp klippet så syns vi nästa vecka. Hej då!